Hej, välkommen till nästa Nintendo Switch Online. I förra så spelade jag Super Mario Bros. The Lost Levels. Och idag så ska vi testa på Kid Icarus Special och Star Soldier Special. Så vi börjar med Kid Icarus då, Special. Så får vi se vad som händer här. Pete equipped himself with the three treasures. Okej. Okay. Wow. Okej, vi flyger just nu. Det var intressant. Det kan man typ göra i Smash, antar jag. Wow, okej, de ska vi nog akta oss för. Wow, Pro Dodge, okej. En stjärna där kunde man inte ta. Aj, aj, aj. Don't kill me. No, please. Så ja. Ah, så tar vi hjärtan från dem. Eller? Ja, det blåser typ, känns det som. Vi har inte så mycket kontroll, typ. Oh, tjena, vänta, har vi 999 HP, eller vad händer? Jag vet inte riktigt. Oklart. Aj. Undrar vad A-knappen gör. Jag vet faktiskt inte. Wow. Vad händer? Det går crazy bananas här alltså. Wow. Okej, lite sånt där skit. Vi har ju redan max med hjärtan. Men jag tror inte det var hjärtan som var HP i det här spelet. Det var något konstigt. Shit. Det var mer typ så här. Ja, det är den där baren där som är på hälften just nu. Shit vad jag suger arsle. Okej. Nu ska vi se. Wow. Tjena boys. Det är lugnt. Vi har det här nu. Upp här. Nej, man kan inte skjuta uppåt. Wow, tjena. Okej. Okay. Boom. Sniped. Snälla, please. Okej. Okay. Jaha, hur ska det gå det här då? Tjuff. Tjuff. Ha sniped. Ho. Nej. Kom igen. Ho. Så är jag. Ho. Easy peasy. Det är ju easy det här alltså. Ho. Nej, jag missade. Har vi en sköld? Kan vi använda den i frågan? Det vågar jag inte. Okej, okay, vår HP är nästan nere nu, men jag tror att vi kan nog komma långt ändå. Om vi bara spelar bra nu, tror jag. Vi ska se här nu. Bör vi närma oss slutet, kanske? Jag vet inte. Jag kan ju snacka om lite om... det var ju Nintendo Direct i torsdags. Eller det var ju kvällen till torsdagen. Så på onsdagen kan man ju säga. Men, eller ja, det får man ha på kvällen, på natten liksom, klockan 12. Så på torsdagen antar jag att det var. I alla fall då, det var om Mario Maker 2, Super Mario Maker 2, till Switch. Och ja, de visade lite nya grejer. De visade att det kom ett story mode. Ja, slopes, det visste man redan. Det kom även typ såhär natt, att man kan spela som att det är natt. Lite som i Mario Bros 1 faktiskt. Där finns väl nattbanor om jag inte minns helt fel. Där är mörk bakgrund då. Och ja, man kan, de visar att det finns multiplayer. Vilket är riktigt nice. Sen var det väl... vad var det mer egentligen? De visade ganska mycket faktiskt. De visade det här med 3D World. Och ja, det verkar som att det kommer komma flera olika. Alltså att de kommer lägga till flera game modes typ efteråt. För det stod, eller det fanns de här vanliga. Mario Bros 3, Mario World och New Super Mario Bros Wii U. Sen fanns det också under det kan man säga. Då stod det extra game styles. Styles med ett S på slutet. Det är ju plural. Alltså så kommer det finnas flera. Men just nu fanns det bara 3D World stylen då. Men ja, det stod ju styles. Så det verkar ju som att det kommer komma flera. Och det är redigt nice, alltså det är riktigt nice. Jag hoppas att det kommer typ så här. Ja, jag vet inte, kanske typ så här Mario Galaxy-fysik, jag vet inte. Att du kan skaka typ, det vore häftigt tror jag. Eller typ Super Mario 64 kanske. Det här, oh my god, Nintendo, eller alltså Mario 64 Engine, oof. Det hade varit lit tror jag faktiskt. Eller typ Sunshine eller vad, och Flood. Alltså det finns väldigt många möjligheter. Alltså Sunshine vore ju väldigt häftigt med Flood faktiskt. Det kan jag erkänna. Vi får se. Det kommer nog DLC. Sen om det kostar eller inte, det vet vi inte än. Jag tror vi kan vara ganska säkra på att det kommer någonting i alla fall. För det stod ju Game Styles. Så jag menar, det borde komma något mer i alla fall. Vänta, vad hände nu? Fick jag mer HP eller vad hände? Ja, ah, kan jag snälla inte dö? Okej. Okay. Nu ska vi se. Alltså, vart är vi ens på väg, undrar jag lite. Aj. Vi dör ju nästan upp, känns det som.
Wow. Sen var det så att de visade någonting mer på slutet också. Det var inte bara Mario Maker. Det var även om man kunde köpa två, vad ska man säga, två spel. Fast lite billigare. Alltså typ, inte två för ett, men två för ett och ett halvt kanske. Alltså du köper en två vouchers heter det ju på engelska. Jag vet inte vad det heter på svenska, men alltså två... vad ska man säga? Alltså, du köper två spel. Men så får du... ja, istället, alltså du köper två 600 kronors spel. Fast du köper inte det för 1200. Utan du köper det för, vad var det? Jag tror det var typ 900. Så du sparar 300 spänn egentligen. Om du köper två spel. Och det är ju ett ganska bra erbjudande. Men jag kommer nog att använda... oh shit, här är boss. Vi kör så här faktiskt. Jag kommer nog att använda det till Mario Maker. Dels för att jag har inget annat spel jag vill köpa just nu. Däremot kan man vänta ett år, såg jag, tills man kan använda den andra liksom. Så i och för sig gör det inte så mycket, men ja, jag känner att jag vill vänta ändå liksom. Vad är det jag ska slå? Är det ögat jag ska slå eller? Tror det. Oh shit. Lite läskigt här. Men bort med dig, himla fuling. Så, nu gör vi damage, nu gör vi damage. Okej. Ah, skit. Kom igen. Ah, please. Det var lite svårt det här alltså. Wow. Aj. Boom. Så är en till hit. Kan du dö, please? Jag vill inte slåss mer. Ah! Det är läskigt här. Men jag kommer nog... jag kanske kommer använda det. Jag vet inte. Någon gång kommer jag nog göra det. Och den tjänsten, eller den grejen, det är bara till folk som har Switch online alltså. Så är det. Men... yes, jag vill få lite med hits kanske. Där fick vi en hit. Kom igen nu. Kan du inte dö, please? Nej, jag dog. Ah. Var spanar man? I'm finished. Åh nej. Fast det var ganska lagom förresten. Här har vi en... ja, om ni kan använda den här koden om ni vill komma till samma ställe som jag var på, antar jag. Men jag tror det är ganska bra så. Vi kan gå till nästa special. Och det var ju Star Soldier. Okej. Okay. Det här spelet var ganska nice. Faktiskt. Wow, vad snabba vi är. Det, skjut. Ja, jag skjuter. Okej. Okay. Jag ska egentligen spamma så här. Det är nog Pro Strats upp. Alltså, vi är väldigt overpower. Oh, vad är det här för skit? Wow. Den där känner jag igen typ. På något vis. Han är lite läskig alltså. Wow. Har vi typ sköld eller något? Jag vet inte. Vad händer? Han dog tror jag. Nice. Men, oh shit, där dog jag också. Okej. Okay. Börjar väl om då. Gött. Jag tror vi har reset faktiskt. Så vi börjar med lite overpowered grej här. Den här är ganska bra den här alltså. Vi skjuter ju överallt verkligen. Okej, okay. Typ nästan. Han är lite jobbigare dock, den här gubben. Wow. Dö, please. Oh shit. Det är lite läskigt det här. Tog en hit där, jag tror det. Okej, okay. Oh. Jag ser typ inte vad jag är för jag är så himla snabb. Okej, okay, där dog han. En superpower, good. Jaha, okej, okay. Interesting. Ja, vad var det mer de visade på streamen? Eller directen? Det var väl typ det egentligen. Ja, jag vet inte. Jag fick något, eller nu när jag gick in på Nintendo Switch Online-grejen här. Eller, ja, Nintendo Entertainment System. Då fick jag någonting om att jag kunde köpa, eller så här, vad heter det? Vad heter det? Alltså NES-kontroller. Det visste jag redan, men det kom ett meddelande liksom nu, typ så här. Ja, du kan köpa det här liksom. Ja, jo, det vet jag. Bara att jag inte gjort den, för det kostar typ... vad kostar det? 600 spänn? Tror det. Känns lite överdrivet mycket. 600 spänn för två NES-kontroller. Visst, det är Bluetooth och sådär, men alltså... jag vet inte, är det verkligen värt 600 spänn? Det vet jag inte alltså, det är tveksamt. Och man kan ju inte använda på några andra spel heller, så det är liksom... tror inte det alltså. Men om det hade kostat lite mindre, då hade jag nog gjort det faktiskt. Typ max 400, va? Max 400. Men även 400 skulle vara mycket, skulle jag vilja säga kanske. Det är ju för sig två kontroller, jag vet inte. Men 600, det känns lite för mycket faktiskt. Aj. Alltså, jag tar stryk här alltså. Jag tar stryk. Det var inte bra. Men om det här story-modet då, jag tror att jag kommer köra Let's Play på det. Jag är ganska säker på det.
För det verkar som, ja men det verkar nice faktiskt, storymålet. Så det kan ni förvänta, oh, jaha, hallå eller? Det kan ni förvänta er Let's Play på faktiskt, så det är jag ganska säker på. För det verkar som ett nice game mode liksom. Och ja, det lär hända. Men alltså, det verkar, alltså multiplayer, det verkar ganska nice med. Däremot måste man ju ha, alltså det är inte som i Mario Bros, alltså att du sitter på samma skärm, utan du har ett Twitch till varje spelare liksom. Herregud vad jag suger. Ja, så det är liksom, alla måste ha Twitch och alla måste ha spelet också. Lite synd. Alltså, det hade varit nice med det. Alltså, på 3DS har de ju en bullshit. På 3DS har de ju det här, vad heter det? Download Play. Det är ju väldigt bra faktiskt. Det räcker att en har spelet för att du ska kunna spela tillsammans. För jag menar, det borde ju vara så egentligen om man tänker efter. Skit också. För jag menar, när du kör till exempel Mario Kart på Wii U eller på Switch, då behöver du ju inte ha massa, alltså de andra som spelar behöver ju inte ha spelet då. Men när det är på handheld, då är det så. Eller inte på 3DS då, men på Mario Maker 2, då är det så. Eller på Switch är det så egentligen. I alla fall på det spelet. Så det är lite synd, men ja. Jag tror att det är för att, oh shit, alltså hur ska man överleva det där? Jag vet inte. Jag tror att det är för att man ska kunna typ liksom spela tillsammans, alltså vara på olika ställen samtidigt. För banorna kanske är gjorda för det typ, att du måste kunna gå runt. För det kan du ju inte annars liksom utan, ja, det skulle väl gå med någon split screen typ, men jag vet inte, 4 pers, ja, det är nog lite jobbigt alltså. Kanske typ 2 pers, det är nog gott. Typ så här dynamisk split screen. Hur ska jag, jag kan skjuta dem, nu fattar jag. Wow, jag tror jag behövde dodga det där. Game over, åh nej, vänta, du börjar på staget, det är ju fel. Okej, så, ja. Det är så de har gjort det i alla fall, men inte så mycket åt saken. Det kanske kommer något liknande i framtiden, vem vet. Det har jag sett fram emot i så fall, för det är ganska bra egentligen. Wow. Nu vet jag att vi kan skjuta sönder dem i alla fall där. Det är bra att veta, tror jag. Kan vi döda den här apgubben eller vad han är för något? Alltså jag ser inte ens skotten, det är problemet typ. Ja, skitsamma, nu kör vi. Wow. De här är läskiga. Okej, jag lever. Trevligt. Jag tror jag är förbi typ så här. Jag tror inte jag varit så här långt hittills. Det är nice. Wow. Tjena boys. Hallå. Skjuter jag? Alltså jag tror inte jag kan skjuta när jag är i det gröna där. Det är lite jobbigt. Ja. Oh my god. Okej, det här spelet var ganska svårt faktiskt nu i senare banan här. Alltså jag tror att det kanske skulle funka bättre typ. Eller det är ganska bra fortfarande i och för sig. Alltså jag tänker typ om det vore om det vore gjort med, alltså till control sticks. För nu, det är ju gjort i 8. Du har ju 8 håll du kan röra dig åt liksom. Upp, ner, vänster, höger och så diagonalt. Så jag menar, jag vet inte om det hade varit bättre om det hade varit typ som liksom Cuphead eller sådär. Men kanske, jag vet inte. Svårt att veta, alltså det är ju redan ganska bra i sig. Man ser ju att det är liksom, du går ju runt i en, ja det är ju 8 directions liksom. Men ja, vi försöker väl någon gång till här, vi kör reset. Jag känner att jag kommer inte så långt här, så det är liksom lika bra att avsluta snart, tror jag. Vi kör väl ett försök här till nu. Ska se om vi kan klara av det här kanske. Han är jobbig den här gubben. Hallå? Det där räknas inte som ett försök. Det var för klent. Vi ska se här nu. Bara inte den där apgubben kommer och snipa mig längst ner på skärmen. Typ. Det vore lite dumt. Okej, ta inte mig nu. Men vad ska jag göra? Okej, nice. Shit här. Oh my god, jag tog damage. Wow. Det är läskigt det här. Jag kan inte skjuta när jag är i det gröna. Är jag under någonting eller vad händer? Jag kan inte skjuta i alla fall, nu svann han. Wow, tjena boys, okej. Nu är jag över det. Jag vet, oh my god. Det här är svårt. Okej, ett försök till. Nu kör vi. Nu spammar jag bara nu. Funkar det? Nej, jag tror inte det var. Får röra oss lite med. Kom igen, alltså om vi bara gör så här. Det funkar faktiskt ganska bra.
Okej, okay, nu är vi förbi här. Trevligt. Jag kan inte skjuta. Det är lite jobbigt, ja. Han kom från kanterna av skärmen och snipade mig direkt alltså. Nice. Ja, i nästa avsnitt i alla fall så ska vi spela lite Clue Land. Jag har sett det innan faktiskt. Inte kört det, men ja. Det ser ut som rupees, de där grejerna. Men det, ja, det har de väl tagit inspiration sen till Zelda-spelen kanske. Antar jag. Men ja, så i nästa avsnitt så ska vi spela Clue Land. Så tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara ge en like. Så ses vi nästa avsnitt. Så ja, hej då!